Tjena killar och tjejer och välkomna till det här boavsnittet. Jag tror vi är uppe i 145. Kan det vara, det börjar bli en jäkla massa avsnitt just nu. Och det jag tänkte göra i det här avsnittet, jag tänkte köra lite min Monk. Som det var ett tag sedan jag lirade på. Så vi sätter igång. Jag befinner mig just nu i Shulusar Basin, som är det här djungellandskapet i Northrend. Här, och Northrend är ju det stället här uppe som är från level 70 till 80. Är det, ja. Och det första vi ska göra är att dra och hämta Monkbuffen, som gör att vi får 50% mer XP upp till level, underfall är level upp till 85. Sen får man bara, blev jag osäker här. Sen får man bara, jag tror det är 20%. Så vi ska ta upp den här. Tackar. Så ska vi ta och gå ut och duellera med en snubbe. Och om ni hör att jag liksom harklar med min hals, så är det för att min hals mår just nu inte så jättebra. Jag tror att det är den här, det är ju höst nu, eller hösten börjar komma, och det är ju den här liksom vanliga höstsjukan, eller vad man ska kalla det. Vilken hade jag och gå på? Ja, vi tar den här borta. Jag tror jag hade två såna här dailies att göra här. Master Wu, I wish to challenge you. Jäklar, ska du få smisk, Master Wu. Sometimes a well-timed precision. Precision strike is all you need to take down even the toughest of foes. Det är sådär en dwarf. Är det en dwarf? Ja, det är en dwarf female. Bow to me and we shall begin. Okej. Ska vi riktigt äga ut henne? Det brukar ju vara att man oftast får använda typ så här en ny attack när man kör mot de här som man inte använt förut. Så vi ska se vad typ så här den här muppen vill. Ja. Jag vet inte. Så Touch of Death. Aha, det var att man skulle använda Touch of Death för att finisha henne. Så det var inte så speciellt svårt. Så ska vi ta och dra tillbaka och lämna in den då. Och den här buffen som vi kommer få håller ju i en timme, som många kanske vet. Och den håller även igenom om man, alltså om man dör, så fortsätter man att ha buffen. Så det är bra. Någonting jag också har märkt är att det går att stacka upp den här buffen också. Så om vi säger att jag skulle logga ut nu. Jag skulle logga ut nu och sen skulle jag logga in typ imorgon. Då är ju fortfarande den här på typ så här. Den kanske har gått ner till 57 minuter. Om jag skulle dra hit och göra den här questen igen, då skulle den här bli på typ 2 timmar. Så har ni en har ni en monk som ni håller på att spela på lite då och då, så dra hit och gör questerna fastän du kanske inte har tänkt att spela på den dagen. För jag vet att min andra monk som jag levlat upp, min Alliance monk, då gjorde jag monken, levlade upp den till level 30 eller någonting. Och sen, nej men nu, jag vill inte spela på den här gubben så mycket. Så då loggade jag bara in en gång per dag och gick och hämtade den här buffen. Så till slut så tror jag hade upp till nästan 10 timmar på den här liksom increased experience buffen. Så det, har ni en monk men kanske inte spelar på den just varje dag, logga i alla fall in och gör den här liksom challenge questen. Nu är det, ska jag lämna in den här questen här? Eller ska jag och... Jag tror jag flyger tillbaks och lämnar in de här questerna. Eller nej, jag tar och lämnar in det här. Det tror jag i alla fall att nästa quest som man tar upp här, så ska man hålla på att flyga och greja. Så. Eller... Ja, det kanske inte var. Ja, vi tar upp de här ändå i alla fall. Så. Eller en var i alla fall. Travel to the Blightline between... Bla bla bla. Jaha.
Det var där borta. Ah, ja, men då flyger vi tillbaka och lämnar in questerna här borta. Hade tre quester där nere. Rhino Mastery, Dread och typ Summon Make. Jaha, det var när man skulle hämta. Undrar ifall det var när man skulle hämta de här så här typ citronerna och bananerna och äpplena och eller vad 17 det var. Eller om det var grapes och typ apelsiner. Ja, det kanske var. Flax. Dock kom jag på nu att jag inte använt flying mounts någonting på den här gubben. Men jag tänkte ta och börja göra det igen för att det ska gå lite snabbare. Jag har ju förut bara använt mig utav ground mount för att jag tycker att det är så här, när, under tiden man levelar så tycker jag att det är roligare att använda ground mount på grund av att man, vad ska man säga, man får se alla ställen mycket bättre då istället för att man säger okej, vi ska bort dit, ja men då flyger vi upp rakt upp i luften så här och sen flyger vi bort dit. Liksom hur mycket hur mycket upptäcker vi här nere då? Det är inte speciellt mycket. Men vart är resten ut? Ja, här var den. Så där, completa den. Så fick vi en quest också. Och vad är allt det här? Jag såg nu att det började glimma något så här. Tja. A stick for a fit hunter. Ah, nice. Vad ska vi göra här, tror du? Lighting. Okej. Jag fattar typ ingenting. Oj, jag höll nästan på att gå på honom. Ska det hända någonting när jag trycker på den här, eller? Den kan jag trycka på. Jag kan ju trycka på alla de här tre. Och så den här. Vi tar och läser nu. Vad är det för quest som den här snubben hade? Still at it. Eller still at it. Successfully complete a distillation process and bring the completed thunderbrew blah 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 blah. Ingredients and the heat needed to be added at the certain times and the pressure regulated. You'll have no more than 10 seconds to react to a situation and speak to a tipsy. Aha, vi ska snacka med honom. I'm ready to start. Okej, jag har ingen aning vad vi ska göra nu. Add an orange! Så, nice. Vad ska vi nu då? Keep your eyes open. Ja. Add another orange! Okej! Well done! Be ready for anything! Okej, jag är sjukt redo nu alltså. Pressure is too high! Då antar jag att man ska klicka på den här. Nicely handled! Stay on your toes! Okej, jag add bananas! Ja, bananas! Så, nice! Shit, jag är på hugget nu, jag är på hugget. Pressure too high! Sådär, nice! That'll do! Okej, vad kommer nästa då? Kan det vara ett päron kanske? Pressure too high igen. Ja, okej. Så. Well done. Okej, jag är sjukt redo nu. Oj, jag råkar heala nu istället. Add bananas. Kasta i. Jag tycker det är nice att jag kan pricka i med bananerna i. Jag tror att det är där vi kastar i dem. Okej, jag är redo. Nästa, add orange. Så, nice. Vi har fortfarande inte haft i några päron alls. Eller typ hållit på med den här. Okej, jag är sjukt redo. Vad ska jag? It still needs. Ja, och nu, jag tror att det är den här. Nice. Shit. Jag är
Nu är jag på hugget alltså. Jag har en riktigt bra av vad det nu är man gör här. We've done it! Nice! Vi skulle inte ens ha någon päron. Antar att vi ska lota den här som kom ut. Tackar. Och så lämnar vi in den här. Complete quest. Offer a sample of Thunderbrew's Jungle Punch to Hemet Nestingwary, Hadrius Horlow and Tamara Wobblesprocket. Ja, vi ska, jag tror att vi ska bjuda på det som vi gjorde nu. Det var ju någon Nestingwary snubbe. Ja, undrar ifall det var Hemet. Fick inte vi någonting? Jo, där. Helt rätt. Ska vi se om man tyckte om det då. That's exactly what I needed. Vem var det med? Det var Harlow. Jag tror att det var Harlow. Nej, det är fel. Care to try Grimbrew's Thunderbrew's new jungle punch? I'm always up for something of Grimbrew's. Well, so far it tastes like something my wife will drink. Nice. De verkar tycka om det i alla fall. I like it. Vem var den sista då? Det var Tamas. Sjutton hänger han någonstans då? Tamas. Jag hoppas att han hänger i den här staden i alla fall. Nessunior Game Guard. Chad. Nestingwary, Korg, Cleaver, där var Tips igen, Drostan, Drebban, stod Protodrake. Vart är han någonstans? Vad heter questen då? Den heter the Taste Test. They are here in the camp, you want to head over to Lakes Alene. Lakeside Landing. Den andra snubben är där borta. Men vi flyger bort dit så kan han få testa på det. Flyg. Vad har vi mer för quester? Vi ska döda en massa djur. Longneck Grazer Stig. Vi ska antagligen döda något som vi kan få kött ifrån. Vi ska döda krokodiler. Och vi ska ha en test. Ja, vi ska ge han vårt det som vi har gjort. Vad är det här för något? Vix Key. Vi ska antagligen döda något eller lota någonting. Shango's Pelt. Antagligen döda något som heter Shango. Och så lämna in quest där borta. Jag funderar på om man ska försöka göra den här Vix Key. För att den var ju i princip här nere någonstans. Ska vi se. Ute i... Här ute ska den vara. Kan det vara kanske någonting man ska loota eller något liknande? Här såg det ut som man skulle loota. Det kom upp en ål istället. Aha, det är flera såna här. Då det kommer säkert vara en liten chans att det kan komma fram en nyckel. Så vi kommer säkert få lov att döda några såna här ålar. Åh, vad äckliga de var. Här var den till. Ja, men var det en massa ålar? Jag vill inte få någon ål. Jag vill ha en nyckel. Nu då. Nej, en ål till. Vad fan? Ska banka ihjäl dig. Sådär. Easy peasy. Kan vi ta och banka ihjäl också. Så. Okej, nu. En nyckel. Nej, en ål till. Vad fan? Hur 17 kan de här ålarna få plats i den där lilla
liksom den stora ålen får plats nere där. Ja. Eller han kanske är liksom så här, en underjordisk ål. Okej, nu. Nej, fuck. Alltså jag tror på nästa, alltså på nästa, då där kommer vi hitta en nyckel. Nu då. Håll tummarna. Nej, fucking ål till. Vart? Shit. Snart måste jag upp och hämta luft till och med. Kan ta död. Jag kommer säkert pulla den där så är det lika bra att döda. Så. Okej, ska vi ta upp den här då? En fucking ål till. Alltså jag hoppas att jag gör rätt nu, för annars skulle jag bli jäkligt arg. Okej, nu. Nyckel. Fucking ål. Känns som att jag har fan dödat hela ålbeståndet här nu snart. Okej, nu. Det kommer vara en nyckel in här, det vet jag. Fucking ål bort, alltså det. Jag måste kolla, vad heter questen? Den heter... Nej! Jaha. Ja, jag trodde det var att jag skulle... Att jag hade gjort någonting fel. Vad hette den? Den heter Embarrassing Incident. Här. Det står inte att man ska göra någonting speciellt. Men ja, då fortsätter vi lota bara. Jag hoppas inte att de här kan droppa ifrån dem. Nej. Okej, nu. Från den här då. Nej, varför är det en fucking ål? Det här börjar bli lite smådrygt. Jag tar loten här ut ifall nyckeln skulle komma ifrån ålarna. Yes! Äntligen hittar vi nyckeln. Nice. Då drar vi upp och låter den här Tamara tasta mitt det här typ juicen, eller vad man ska säga. Då kan vi ta lämna in questen där också. Sådär. Help I complete the... Ja, den där gör vi lite senare. För vi ska säga flyga och hålla på. Vart är Tamara? Här borta var... Jaha, det var en tjej. Ska testa. Eller du får testa. Care to try Grimbrew's Thunderbrew's new jungle punch? Sure. Oh my. Eller oh my. Tastes like I'm drinking. Engine de Grace, hon tyckte inte att det var jättegott. Hon tyckte att det var skitäckligt. Ja, men ja. Det var väl kul att du tyckte att det var asäckligt. Ska vi flyga? Vi flyger tillbaka och lämnar in de där questerna så att vi har det. Så att vi har det gjort liksom. Sen ska vi döda en massa djur. Åh, här när har jag fått en massa quester. Där uppe, Shangos pelt. Force of Nature. Det är en... Hade jag flygit runt i den här, ska man säga, zonen, så hade jag tagit det jäkligt försiktigt. Och det hänger ju saker typ överallt. Eller det är inte jättemycket ställe, eller det är inte jättemycket som är liksom öppet här. Det är bara lianer och träd och allt möjligt. Men jag tror att det får sluta på det här avsnittet. Så kom gärna och checka nästa vår avsnitt. Då jag säkert kör på Trollor igen. Så... Hoppas att vi ses då. Checka också mina WoW-guider inne på Noclip-spelar. Så ses vi då. Peace out! Noclip.